faktiskt. Tycker ni om musik? Ja! Då får ni lov att gå hem. Nej, jag bara skojar, herregud. Är det någon som har koll på vem jag är upp med hand? Är det någon som inte vet vem jag är upp med hand? Det var en kille längst bort. Det är helt okej. Innan vi drar igång så ska jag bara vilja berätta en grej om vad som hände mig när jag var i Stockholm häromdagen. Jag stod på centralstationen, ett väldigt trevligt ställe för det går nämligen tågen till Göteborg. Men så kommer det fram en kille till mig och säger: "Hej Moje, kan jag få din autograf?" Jag älskar att berätta den här historien för den är verkligen underbar, typiskt unga. Så jag, ja visst, så jag skriver Moje på hans lapp och så skickar jag iväg han liksom. Så går han till sin morsa, en Stockholmstjej då med kaffe latte i hela ansiktet så här. De har ju det. Den mustasch. Ja, nej, men så säger han så här: "Mamma, vad står det på lappen?" Och hon liksom: "Nej, men det står ju Moje, Gustav. Du ser, det står ju Moje där." Då vände sig Gustav om till mig och säger: "Jaha, jag trodde du var Idol-Ola." Jag blev skitsned första gången tills jag funderade på Ola. Vänta nu, han är ju flickidol och är 17 år och sådär. Så nu i efterhand så har jag tackat Ola för att han skaffade en krullig frisyr. Copycat. Men i alla fall, mina damer och herrar, jag ska köra igång en låt som heter Barnvakt. Är det någon som brukar ha en barnvakt här? Brukar du vara snäll mot honom? Henne? Nej, det tror inte jag. All right. Jag är också barnvakt åt en tjej som heter Mimmi. Hon är 13 år så det är lite pinsamt just nu, men hon har inte alla hemma och det har inte jag heller. Så jag gjorde en låt som går så här. All right! Varför klappar ni här? Det är inget bra för gäddhänget tjejerna. Så här ska det vara. I ungefär 30 minuter. Det är svinbra. All right. Nu kan jag bara släppa. Jag är tvungen att passa ungen i vårt hus. Hon bara tjatar och jag hatar hennes bus. Alla tror hon är så rar, även hennes gäddhäng nu. Kom igen. Hemma hos mig är det inte okej att passa denna tjej. Nej, det är inte min grej att passa en sån dig. Sätt upp en hand i luften så här. Svinga den fram och tillbaka så att papporna kräs av sjösjuka nu när de tittar på Formel 1. Är ni med? Hon smider planer åt mina vanor, tro på mig. Hennes mor, hon bara tror att hon är en fin. Just about barnvakt, bara en barnvakt på denna tjej. Just about barnvakt, bara barnvakt hemma hos mig. Och sätt upp bägge händerna i luften utan att klappa. Svinga dem fram och tillbaka. Och det gäller alla gamla mammor runt 31 också. Kom igen, jag vill se dem. Och gubbar, släpp löken och kliv in i matchen. Det här, vi är unga. Alltså, tyck lite synd om mig. Får jag se det? Titta, vad känner du? Du har ju randig fin sån här dressman på dig. Kom igen nu. Så, fram och tillbaka. Härligt. Säg oss, du som en smurf med slingor liksom. All right. Härligt, så ska det se ut. Kan man få lite jubel? Okej, eran tur. Innan.
Kanon, kanon. Vad tyckte ni själva? Tyckte ni det var bra? Det var bra. Det var alldeles för fint bara. Jag tänkte om man tar i så man bajsar ner sig en gång. Eller jag struntar i det. Ni som har blöjor kan ju dra på, men ni andra kan ju skita i det. Jag räknar till tre. Så kör vi körslaget här i Västerås. Är ni med? Ett! Jag kommer efter ett. Två!